Sverige. Jag vill säga några ord angående ett väldigt viktigt tema. Stjärnorna faller ifrån himlen. Vet ni, när jag var ung, vi hade många stjärnorna. Vi har sett upp till Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, det fanns andra, Michael Jackson och ja. Men har ni lagt märke till att något är fel här i världen? Stjärnorna faller ifrån himlen. Elvis Presley, han dog med knark. Michael Jackson, han var den bästa. Dö. Whitney Houston, Amy Winehouse. Överallt Avicii gjorde självmord. Är det klokt att vi orienterar oss i stjärnorna? Är det klokt att vi upphöjer människor, att vi följer dem? Att vi vill bli som de är? Det verkar så att de vet heller inte hur livet ska fungera. Hur man ska leva ett liv i harmoni med sig själv. Ett gott liv. Ett liv som är värt att fortsätta. Nej, de faller ifrån himlen. Det finns en väldigt känd person i Tyskland och han skrev en låt som är verkligen unik och speciell. I detta låt, och det spelas i radio upp och ned, detta låt sjunger han ungefär så här: varför ser ni upp till mig? Jag står bara här uppe och sjunger en låt. Kom och följ mig i min vardagsliv, när jag sitter i min tomhet och ensamhet, när jag frågar mig varför jag lever, när jag prövar att sopa bort mina tankar med alkohol och med knark. Kom och följ mig och se realiteten, inte se upp på mig. Jag står bara här och sjunger en låt. Jag tror det var den första låt som verkligen var sant och uppriktig. Vet du, stjärnorna faller ifrån himlen. Och det som är så problematiskt med det här, att tänk att vi menar dessa människor, de har ju allt det vi önskar. De har makt, de har pengar, de har succé. De har party. Hela världen står öppet. De har kontakter också till många viktiga, sköna, stora människor. De har allt det vi drömmer om. Och de bortkastar deras liv. Då är ju frågan, är det klokt att följa deras exempel? Det finns bara tomhet där till slut. Det finns inte svar på våra frågor som ligger i vårt hjärta. Var kommer vi ifrån? Var går vi? Vad är livets mål och mening? Finns verkligen en Gud? Vad kom efter döden? Vi har dessa frågor. Finns ingen svar när vi följer dessa stjärnorna som faller ifrån himlen. Vet du, det finns också andra stjärnorna som har hittat svar. Till exempel här i Sverige, det är inte så länge sedan, att Staxet, frontfiguren från Kartellet, han tog emot Jesus. Och han beskriver att jag var som en stjärnorna som fallt ifrån himlen. Men innan jag krockade med jorden hade jag en frontal krock med Guds kärlek. Jag tycker det är en bra mening. En frontal krock med Guds kärlek. Sebastian Staxets liv blev förändrat. Innan dess var det tomhet och hat som har präglat honom. Det var våld, knark, självmordstankar. Och på grund av hans livsstil var han nära döda i olika uhäll och krock och så vidare. Han har mistat många vänner i knark, våld, självmord. Men han hade en frontal krock med Guds kärlek. Han är inte den endast. Hulk Hogan, han var en wrestler, en av de bästa i hela världen. Han tog emot Jesus. Jürgen Klopp, coach från Liverpool, han tror på Jesus. Och vet du vad, det spelar ingen roll om det är viktiga människor som vi känner. Frågan är, vad är sanningen?
Vet du, varför är det inte så många människor som ser närmare på Jesus? Jo då, det finns en enkelt svar på det. Jesus är inte god i alla dessa saker som är intressant för oss. Vi är intresserade i sport, i musik, kanske i politik. Vi är intresserade i yttre skönhet. Ingen vet hur Jesus såg ut. Men du, se lite närmare. Jesus är faktiskt den bästa. Det finns ingen i hans kategori när det gäller att leva ett gott liv. Att leva ett liv i harmoni och kärlek. Det finns ingen som är bättre när det gäller att göra andra människor bättre. Jesus är blivit life changer number one in the universe. I alla generationer finns miljontals människor som säger att Jesus har förvandlat mitt liv. Jesus har förvandlat mitt mörker till ljus, min tomhet till fylde, min hat till kärlek, min synd till renhet. När du vill leva, följ Jesus. I Bibeln står det att Jesus har blivit vårt morgonstjärna. Vet du, i detta tid tog man orientering i stjärnorna. Det fanns ingen GPS eller Google Maps. Man tog orientering i stjärnorna och det är därför vi kallar våra stjärnorna för stjärnorna. De är där uppe. Medan vi sitter här nere i mörkret. Vi ser upp på dem för de ljusa. Men vi är ingenting och vi drömmer om att vi blir som de är. Men det är en fel väg. Jesus, han kom till oss. Inte för att få en sån fel äran. Nej, Jesus blev världens ljus för att uppljusa oss, vi som sitter i mörkret. Och Jesus sa, när du följer mig så ska du inte förbli i mörkret, men du ska själv bli ljus. Det är det som är så fantastiskt. Jesus säger att vi ska bli ljus genom honom och Paulus beskriver det här. Vi ska bli fläckfria och rena, Guds oskuldiga barn mitt i ett falskt och fördärvat släkte. Där ni lyser som stjärnor i världen när ni håller fast vid livets ur. Har du förstått att du har möjlighet att bli en stjärna genom Jesus? Du har möjlighet att bli ett förebild för andra, hur de ska leva. Du har möjlighet att få ett gott liv. Och du kan hjälpa andra att leva ett värdefullt liv, ett liv med mål och mening. När du börjar att följa Jesus, när hans ljus kan uppljusa dig, så försvinner mörkret. Har du upptäckt att det är bara ljus som kan driva bort mörkret? Du kan inte kämpa. Du kan inte slåss mot mörker. Det går inte. Så pass många människor, de prövar med egen kraft att kämpa mot deras tankar, mot deras tomhet. Går inte. Det är bara ljus som kan övervinna mörker. Jesus har blivit världens ljus. Vet du, det står så här i Bibeln att Jesus blev upphöjad. Men inte där uppe. Nej, på ett kors. Där är Jesus upphöjad. Där ljuser Guds kärlek till oss. För han dog där för våra synder. Han dog på korset för att visa oss hur högt vi är älskade. Jesus tog straffen på sig. Så att vi inte får det vi förtjänar. Där på korset kan du förstå Guds kärlek. Jesus har blivit åskledare för Guds frede. Vi förtjänar straff för våra synder. Hela världen förtjänar straff. Men Jesus tog straffen på sig. Kan du se Guds kärlek? Jesus vill att du lever
Jesus dog för dig för att du ska leva. Evigt. Förstår du? Evigt. Livet ska inte vara så att vi bortkastar den. För, så att vi anser den för det är inte värdefullt. Det går lika bra att göra självmord. Nej. Du ska uppleva ett helt ny livskvalitet genom Jesus Kristus. Så att du förstår livet är värt att leva i all evighet. Det är livets fylle. Det är det jag önskar dig. Jag är så tacksam att Jesus har blivit världens ljus. Och att vi har lov att bli stjärnor för Gud och för andra människor.